Äntligen så får vi se vad de gör på sin fritid. När de inte slåss och gör brottogram så ser man hur de letar tampongsnören och gräver i varandras öppningar. Det är sånt som berör och man känner, speciellt när vi står här med mustaschkampen. Musse letar efter mustaschen. Jaha, jag letar efter mustaschen, men jag kan ha. Vad är den mustaschen? Jag vet faktiskt inte vad det är. Så snyggt. Vad fan är det? Jag är inte betrodd med såna där längre. Jag fick egen ljudkille istället.